Jag undrar, förlåt, alltså jag bara undrar, varför gick här och tänkte, varför äter norrmännen så lite kaviar? Jag vet inte vad det spiser det. Nej. Jag har hört att det är för att de inte får in tungan i tuben. Antagligen. Antagligen. Vet du vad norrmannen gjorde med en bildörr i öknen? Nej. Han gick runt med den för att skulle veva ner rutan om det blev för varmt. Jag är ju ny här i Norge. Ja. Och så var jag på en bar igår kväll, restaurang kan man säga. Ja. Och så var det en fläkt som snurrade fort som, i taket. Fort snurrade den. Ja. Och så var det en norrman som satt och drack öl. Och så tittade han upp och sa han, helvete vad klockan går. Vet du var Carl Johan ligger? Det är bara rakt ner. Ja. Gud, du var ju smart. Du ser det. Ja, vet du vad man kallar smarta människor i Norge? Nej. Turister. Det var bra. Vill du ha en till? Varför föddes inte Jesus i Norge? Jag vet inte. De hittade inte tre vise män. Hur sänker man en norsk ubåt? Man simmar ner och knackar på. Ursäkta mig. Ja, jag köpte den här iPhonen här i Norge. Ja. Och vet du hur man kan se det? Nej. Det är Tippex på skärmen.